Tjenare, tjenare, vad koppar här. Nu ska vi köra lite Plants vs. Zombies faktiskt för en gångs skull. Jag hade faktiskt tänkt köpa det här spelet, men tur som det var så besökte jag FZ i tisdags. Och de sköna gossarna på FZ.se gav mig det här spelet. Så jag kan bara tacka dem nog enough. Och jag vill även tacka Fast2Play som gav mig Xbox Live-tid så att jag faktiskt kan spela det överhuvudtaget, eftersom att det krävs ju att jag har Xbox Live-tid för att ens kunna spela det. Så nog med tacket, nu kör vi. Jag tänkte att vi ska köra lite Mixed Mud, bara för att se vad vi får. Det finns två olika game modes, så vet jag vet. Det ena är någon typ av hardpoint-liknande stuk, och sen så har vi ett vanligt Team Deathmatch. Så vi får helt enkelt se vad vi får för typ av game mode. Jag har kört ungefär 4 matcher tidigare, om jag inte minns helt fel. Så vi får se hur detta går. Kolla min nya tröja. Yeah. Fick den ifrån FZ också. Grymt, grymt, grymt. Grymt, det är precis vad grisen säger, så. Och nu har vi väntat ungefär 10 minuter. Alltså det här kommer ju bli en video som handlar om att ni ska sitta här och kolla när jag sitter och väntar på att komma in i gamet för det. Nu, äntligen! Jag tänkte att vi skulle spela lite med Sunflower, för det är det jag har spelat mest med. En typ av healer, för er som inte kört så mycket Plants vs. Zombies. Det är en typ av healer, så mitt jobb är ju bland annat typ att bara heala folk. Jag tycker inte om att vara den som är i första attack liksom. Kastar ut en liten blomma där bara för att få lite healing. Hej på dig din kära lilla i fotbollkanonsgrejmoj. Tack för den. Det uppskattas hårt att du dödade mig så där fort. Ingen kommer att revive dem ändå. Det är standard i spelet. Det är ingen som fokuserar på sina teammates, utan det är only himself som gäller liksom. Man ska aldrig hjälpa någon annan. Därför förstår inte jag riktigt varför jag spelar healer, men oj, nu kommer de här i 100 blås, 300 pers. Aj, det här går åt helvete. Kastar ut en blomma där. Alltså, de är ju överallt i det jävla spelet. Wow, hej på dig, dörrmannen. Alltså, kan han bara dö? Han är typ 3 miljoner HP. Nog för att jag försöker skjuta sönder hans dörr, så det tar ju typ 100 år, men fick inte jag han heller. Gör vi så här, lägger vi ut våran lilla Sunflower, Flower, Stråle, Molioxis, Dunder, Saft, Potatis. Monster, okej, okay, nice. Och så kommer vi här tillbaka. Det är det här att de skjuter från alla jävla håll och de vill ha potatis på aftonen, negrit. Fan, han ser ut som Splinter Cell-gubbarna. Nice. Vi byter klass. Jag tänkte byta klass, men jag fick inte byta klass tydligen. För att det känns som att det är ingen teammate som hjälper varandra. Så varför ska just jag då vara den som fokuserar på att hjälpa dem? Och som sagt, jag är inte alls bra på det här spelet, så ni får helst inte klaga på vad ni ser idag. Ja, vi fick en kill! Fucking famous alltså. En kill med våran lilla solstråles, molioxis, dulis, någontingish. Kan han bara sluta kampa på det jävla taket? Det är fan inte kul alltså. Oj, de tar över. We need to get in there! Fan, nu är det bara jag kvar här. Jag kan ju drömma om att jag ska överleva. Oj, vi har den igen. Healing power! Smaka på den här, din jävla kassaskåpspung. Wow, hej! Nej! Nej, jag har 2 blommor in the sky alltså. Okej, nu byter vi klass. Nu ska vi spela någonting helt annat. Vi kör kaktus. Vi kör lite camping. Vi sitter här och garlic drone. Fick en ny spell här plötsligt, helt en anledning. Det är en sån där cool helikopter som folk stör sig på. Kastar ut den. Hur flyger man då? Styr man den här? Bang. Nähä, där kommer jag inte så jävla långt. Time remaining. Så. Sniper power! Och så kommer han som ser ut som Splinter Cell och bara nej, det är för fan Master Yi från LOL. Det är ju han liknar. Inte Splinter Cell. Han ser typ full ut. Drogad eller någonting i det stycket. Okej, kom igen. Okej, vi tar ut våran. Vad fan, det rullar ner massa jävla grejer här. Farligt. Ut med helikoptern!
Ut med helikoptern, ut med den då. Hallå, varför kan jag inte ta ut den nu? Här, power of the flying garlic. The flying vitlök. Alltså, det alltså, vad är det här för jävla spel? Åh, det kommer hans jävla dödskalles molioxis flygande hardhat nisse. Byter klass igen. Nu kör vi lite chomper kanske. Den är helt värdelös med. Det är nog den sämsta klassen jag vet. Chomper liksom. Kryp ner under marken och försöker döda folk. Sen hoppar de bara upp på grejer. Sen är man liksom, fuck. Ska det fända två grejer här? Vi ska defenda så de inte kommer in här. Hur ska vi lyckas med det? Jaja. Över bron. Men om jag kör lite taktiskt här och kryper ner under marken här. Nej! Vad fan gör du, din fetto? Jarro! Hur känns det, din mackalacka dong dong ding? Nej! Nej! Vad gör ni, teammate? Men hell no! Du ska inte in i min mansion. It's my precious mansion. Where I have fun with myself. Eat it! Okej, ner under marken, ner under marken, ner under marken! Fetto! Så, tack. Ähä, fick jag en ny ability helt plötsligt, men jag fick ju ingen kill. Oh, hello! Hello! Jag tänker fortsätta spela den konstiga rosa blomman, lila blomman kanske var. Men nu är det snart att game är slut, för alla, ja, nu är alla inne. Alltså, folk. Folk. Lär er skydda ert objektiv. Nu ska inte jag sitta här och complaina på vad andra gör. Men i alla fall. Det här var allt ifrån det här konstiga Plants vs. Zombies-gamet. Jag kommer kanske ladda upp mer Plants vs. Zombies. Det beror på vad ni vill se mer Plants vs. Zombies här på min kanal. Och som ni ser, vi har varit utplånade. Vi har varit utklassade totalt. Men innan vi stänger av den här videon tänkte jag faktiskt att vi ska öppna några paket. Eftersom man har en möjlighet att öppna gamecards i det här spelet. Så vi ska öppna ett gamecards-paket, vilket jag tror att vi kan göra, för jag tror att vi har pengar till det. Så ska vi öppna ett gamecard-paket och se vad vi kan få där i. Där kan man bland annat få skins och allt möjligt skit, så... Så kommer vi till loading time igen. Loading time, when everybody likes! Okej, nu ska vi se, sticker shop. Åh, vi kan köpa sådär bra, ett nice paket. För vi har 11k. Vi har råd med sånt där. Garden Warfare, Crazy Bag. Öppnar vi här, purses this sticker pack. Vad var det för skylt? Character sticker. Vi fick en del till en character. Skip challenge star. Skip challenge star will complete any challenge you don't feel like achieving. Okay, nice. Hat. Can equip give a character to... Character an... Okay. Cactus prickle academy provided free reloading training. Shop room. Okay. Buckethead zombie. Costume. Beard of Thrones. Jag måste bara kolla den där Beard of Thrones-grejen så gött, för den var fet. Det var på All Star. Var det inte på All Star? Det var det. Beard of Thrones. Jaha, jag kan inte ha den i hjälmen. Så vi så. Booyah! Fan vad snyggt! Så det där blir ett bra avslut på den här videon. Glöm inte att klicka på hela knappen om du ser mer Plants vs. Zombies. Eller om du ens gillar den här videon överhuvudtaget. Det hjälper mig jävligt mycket att veta om ni fortfarande vill se den här typen av video. Men i alla fall. Tack och hej. Lever på steg. Booyah! Du väntar på. De kommer ju aldrig dra. De vet att vi är där inne. Så vi vill bara börja bränna hembränt direkt. Det är väl enda val vi kan göra. Starta egen firma. Klem och Herberts hembränningsfabrik eller någonting.